Är det redan morgon? Hon är 6:30. Halv sju. Det är en konstig känsla av att det är något jag borde minnas. Varför har Ture? Ja, det minns jag förstås inte. Jag sticker nu. God dag, Ture. God dag. Bilen, den går? Nej, den är trasig fortfarande. Ja, trist. Ja, nej, men vi ses ju senare, Ture. Ja. Idag gäller det. Hej, hur mår du? Jo, vad? Vakna på fel sida idag. Jag skulle... Jag har ingen större lust för skämt när jag är ut. Ja. Ta med dig papperna sedan, det skulle underlätta, så vet du. Ja. Gunnar? Ja, Ture. Du vet väl om att det var idag som det skulle vara... vad heter det nu? Vad då för något? Ja, du vet. Menar du tacodagen i kafeterian? Sätter du här, Ture? Jo. Så gott ut. Ja, det smakar verkligen det. Du är väl medveten om att det börjar snart? Jo, självfallet. Har jag sagt någonting om något möte idag? Om du sagt något om ett möte? Ja. Det kan mycket väl vara möjligt. Vad skulle det vara för möte då? Ja, det var... Var det redan över? Gick det bra? Jo då, alla tiders. Du har väl mycket att göra, så
Jag ska inte störa. Ture! Vart är du på väg? Ingenstans. Så telefonen hade du med i alla fall. Som man skulle säga innan Ture försökte smita iväg på toaletten. Så går vi nu till omröstning. Som sagt, jag vill återigen påpeka beslutets vikt och att ni har det i åtanke. Så. Alla ni som är emot beslutet, vill ni räcka upp er en hand? Ja, vad vi kan se så är det 10 stycken emot. Och det betyder att det är 11 stycken för beslutet. Ja, med det resultatet så kan jag säga att proposition 8 går igenom. Du skulle vara en sympatisör.